allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Och idag gör vi någonting extremt kul. Vi slår ihop två av mina favorittyper av videor att göra. Och det är testa nytt smink med dyrt versus billigt. Ni vill alltid ha billiga alternativ till bra grejer. Och då pratade jag lite med Look Fantastic. Och jag tänkte att idag ska vi testa massa dyra grejer och massa billiga. Och helt enkelt ställa dem mitt emot varandra. Den här videon är i samarbete med Look Fantastic. Det betyder att vi jobbar ihop på den här videon och jag har fått de här grejerna gratis. Alla grejer som jag använder i den här videon är länkade i beskrivningen samt alla eventuella rabattkoder och länkar till allting som jag pratar om eller refererar till under videon. Fram till den 17, alltså imorgon midnatt, så är det rea på Look Fantastic. Det är en stående rea där nästan alla deras produkter är med, inte riktigt allting, men nästan. Klicka in på länken där, det finns också två stycken kategorier där ni får extra mycket rabatt om ni använder min kod. Och det är 5 eller 10 beroende lite på vilken produkt det är. Alla de sakerna är länkade ner i beskrivningen, jag hoppas att ni använder dem och sliter dem i hälsan. Alla länkar är också reklamlänkar och det vet ni att jag alltid är öppen och transparent med. Att jag tjänar lite pengar när ni handlar via de länkarna, det räcker alltså med att ni klickar in på länken. Och sen kör ni bara ett köp precis som vanligt, det är ingenting krångligt eller jobbigt för er. Men glöm inte bort att använda rabattkoderna. Men idag ska vi testa saker ifrån Lime Crime, Kevin Aucoin, NYX, Barry M. Vad har vi mer? Vi har Maybelline, vi har Giorgio Armani, vi har massa grejer. Och givetvis, som vanligt i alla mina dyrt versus billigt, så får ni gissa nu vilken sida ner i kommentarsfältet som ni tror är den dyra och vilken som ni tycker är den billiga. Det enda som är samma på ansiktet är läpparna, som är NYX Lip Oil. Och så är det mina fransar, som är Trendsetter ifrån Pure. För det är så jävligt svårt att lägga en av varje liksom. Så! Jag hoppas ni är taggade på den här videon, jag ska inte köta mer. Kolla ner i beskrivningsboxen om det är någonting ni är sugna på. Lämna en kommentar på den här videon så blir jag extra glad idag. Ha en fantastisk dag, tack så mycket för att du är här, du värmer mitt hjärta. Och nu kör vi igång. Okej, så då kör vi alltså igång, jag är så löjligt taggad på den här videon. Det första vi ska göra är bryn och jag har två stycken olika brynprodukter givetvis. Och det första är Urban Decay's Double Down Brow. Och jag har den här i färgen Neutral Nana, som är en neutral, väldigt mörk brun. Jag skulle säga att den är närmare granit eller ebony ifrån till exempel Anastasia Beverly Hills. Sedan har jag ytterligare en liten eyebrow cake powder. Och det här är från NYX Professional Makeup och den här är i färgen black och grey. Jag tror att de här kommer att se väldigt lika ut i mina redan mörka bryn. Jag kommer att definiera dem precis som vanligt, sätta dem sedan med bryngel. Jag har ingenting i det här testet. Men sedan ska vi se hur jag känner med applikation och hur de känns. Jag fyller i båda brynen med varsin pensel. Jag har två stycken likadana och det är 333 ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Och det är också min favorit när det kommer till brynprodukter i puderform. Okej, jag har absolut åsikter om dessa produkter. De är lite olika formler, ganska väldigt alltså det är väldigt stor skillnad på dem. Jag skulle säga att NYX då, den är lite mer pudrig, men också lite mer pigmenterad. Den beter sig mer som en ögonskugga än den andra gör. Och ja, alltså jag tycker om den. Man kan ju också blanda den här med vaxet för att få en lite mer pommidig känsla. Jag ville bara testa pudren eftersom det är det som finns i båda. Skillnaden då mot Double Down Brow ifrån Urban Decay är då att den är nästan lite krämigare. Det blir ingen kick-up i pärnen. Den blir betydligt mer... alltså det är ett puder, inga konstigheter, men det känns och behandlas mer som en kräm. Den här är också helt vattenfast, vilket jag verkligen uppskattar. Och det känns nästan som att just nu när jag har ganska mycket utväxt, så känns färgen bättre på Double Down Brow ifrån Urban Decay. Och jag måste säga att om jag skulle använda, jag kommer använda båda igen, men om jag måste välja en vinnare, så säger jag faktiskt den dyra den här gången. Jag tyckte formulan var lite bättre, lite mer liksom, vad ska man säga, lättjobbad med. Och färgen är lite bättre, även om det är mitt val. Så, första poängen går till den dyra sidan. Nästa steg är ju mitt absoluta favoritsteg och det är ögonskugga. Jag har redan provat mina ögonlock med Peel Away Space i färg nummer 2 och nu ska vi använda ögonskugga.
På det billiga hörnet så har vi NYX Professional Makeups Ignite. Det här är en av deras Machinist, eller Machinist, jag tror man säger så, ögonskuggspaletter, och den är så himla fin. Och i det dyra hörnet så har vi Lime Crimes Venus XL. Och om ni har hängt med mig tidigare när jag gjort Look Fantastic-videor, så har jag testat flera saker från Lime Crime tidigare. Och deras formula är en av mina absoluta favoritformula. Men NYX gör en av mina absoluta favoritbudgetformulas. Så det här ska bli mycket, mycket kul att testa emot varandra. Jag vill också säga här att de här paletterna är inte identiska på något sätt, men de är lite i samma färgtoner. Så jag förväntar mig inte att den här ögonlooken kommer bli identisk mot varandra, men jag förväntar mig att de ska bli i alla fall i något sån här samma. Så jag kommer helt enkelt börja och vi får se lite vilket hörn det blir. Jag kommer att börja med färgen Supreme på Lime Crime ögat, och jag kommer börja med färgen Oklar. Det är nummer 10 i NYX-paletten. Skuggorna är väldigt lika, de är absolut inte identiska, och det var inte heller riktigt målet här, utan nu testar vi snarlika grejer. NYX-skuggan är något mer lila, medan Lime Crime-paletten är något mer röd. Och jag skulle säga att jag tycker att de är ungefär lika fina, eller talat, att de är ganska pigmenterade, eller de är väldigt pigmenterade båda två. De packade på väldigt fint, inga konstigheter egentligen, utan allt känns jättebra på båda sidorna hittills. Sedan tar jag en färg i NYX-paletten som är ljust rosa, det är längst upp i det högra hörnet, och färgen Goddess ifrån Lime Crime-paletten, och den packar jag uppe på och bländar det här in mot ögat hela tiden så vi ser hur bländen blir. Och jag använder en snarlik pensel på båda, det är E22 på NYX-sidan och E27 på Lime Crime-sidan, båda ifrån Morphe. Okej, för det första så älskar jag de här tonerna, de är så här rosa, lite djupa, berry, superfina. Jag har lite åsikter faktiskt, jag måste säga att de är bra på olika sätt. Jag tycker att skuggan som är den mörkaste i NYX-paletten är finare än den mörkaste från Lime Crime-paletten. Men bländen på den ljusare skuggan och hur de bländar ihop tycker jag är finare på Lime Crime. Så just nu så är det ungefär samma. Men jag ska ta färgen Blank Canvas på Lime Crime-sidan och den här ljusa cream-skuggan som är alltså nummer 1 på NYX-sidan. Och det packar på under mitt ögonbryn och neråt för att blända ihop dem lite mer och lyfta ögonbrynet lite grann. Båda otroligt pigmenterande och lättanvända skuggor tycker jag. Alltså, båda paletterna är jättefina so far, verkligen. Men jag måste påpeka en sak. Jag har jobbat med dem precis på samma sätt, med väldigt snarlika penslar, om inte exakt likadana. Och det är mycket mer fallout än Lime Crime. Det är inget jättepanikigt för mig, som gör min skugga nästan alltid före sminket. Men det är ganska mycket mer fallout här. Det är nästan ingenting på NYX, om ens lite. Jag tror inte att det är någonting på NYX hittills. Så än så länge måste jag säga att NYX leder. Men jag skär ut mitt crease lite jättesnabbt. Det har ni sett mig göra 10 000 gånger. Jag skär ut mitt crease lite och sen ska vi testa några skimriga skuggor och se hur de liksom performs. Okej, då har jag skärt ut mitt crease lite snabbt. Jag kommer att använda färgen Love ifrån Lime Crime-paletten och den tredje längst upp, alltså skugga nummer 3 ifrån NYX, och det är två stycken väldigt bronsiga och fina skuggor som jag hoppas performar bra nu. Jag är mycket, mycket hoppfull på dessa alltså. Okej, så jag har alltså definitivt åsikter. Åh, gud, det här blir så svårt. Jag tror jag börjar ge en liten snabb så här review på varje. NYX, superfina matta, inget som helst fallout. Lite jobbig skimmer att jobba med, inga konstigheter egentligen, men inte perfekt, men väldigt, väldigt fin palett. För prislappen, speciellt med rabattkoderna, jättebra. Superbra, verkligen. Lime Crime däremot, jag vill testa mer, den här har många, många fler färger. Väldigt mycket fallout, väldigt lätt att jobba med, men väldigt mycket fallout. Och det här skimret var lite underwhelming. Jag har två till Lime Crime paletter och där tycker jag att skimret är betydligt bättre. Den är inte alls speciellt metallisk, den är bara lätt skimrig. Och ibland gillar jag det, det är en jättefin skugga, jag kommer garanterat att använda den igen. Men jag föredrar nog faktiskt NYX paletten. Det tycker jag nog. Så den här rundan så vinner budgetalternativet.
Jag passade bara på att ta på mig ett par fransar innan vi fortsätter, och jag har idag använt Pures Pro Lashes i färgen Trendsetter. De här fick jag skickade till mig från Look Fantastic förra gången vi gjorde en video ihop. Jag har använt dem så mycket och fått så extremt mycket komplimanger, så jag tänkte jag slänger in dem här. Så himla fina verkligen. Jag har använt dem, gissar, men kanske 15 gånger, och de är fortfarande precis lika fina som när jag köpte dem, eller när jag fick hem dem. Så himla kul. Men nu ska vi gå vidare till ansiktssminket, och det första vi ska prata om är primer givetvis. Och jag har två stycken primers, de är lika men ändå olika. Båda är två rinniga med pipett. Den billiga är Superfruit Primer Essence ifrån Nip and Fab, och det är en återfuktande och lystergivande primer. Sedan är det Maestro UV ifrån Giorgio Armani, och det ska vara en SPF 50, så himla bra primer med som också då ska ge lyster och andra goingar till huden. De är ganska olika. Jag kommer jämföra dem vilken jag tycker bäst om, men jag kan inte jämföra formulan helt för att det är två olika eller primers och så. Men det ska bli väldigt väldigt spännande att testa. Okej, okay, så jag blir väldigt röd, för det första är det väldigt varmt här inne, och sen har jag ju gnuggat på huden, så att det inte är produkten som gör mig röd. Nip and Fab's primer då kändes väldigt väldigt svalkande, väldigt skönt, väldigt återfuktande. Svårt att säga hur mycket den har återfuktat, men den har gett mig ett skönt glow som jag tycker mycket om. Den kändes bra, flaskan känns väldigt lyxig för att vara så pass billig. Bara bra saker att säga, men en primer är svårt att ge något ordentligt betyg på förrän man har använt den. Däremot, Giorgio Armani har jag desto mer att säga till om. Den är ganska kladdig. Den är inte så tjock som en vanlig traditionell SPF. Den luktar dock ganska mycket SPF, och det här ska vara, det ska ge fullt skydd helt enkelt. Man får tänka på att ta tillräckligt så att SPFen faktiskt skyddar helt. Men den känns inte ett dugg tung, den känns inte ett dugg fet, utan den känns lite kladdig på huden, men även den här ger en ordentlig lyster. Det var inget svårt att blända ut den, och sidorna känns väldigt lika varandra. Jag känner mig något mer sammet på, alltså lite mer len liksom på Giorgio Armani sidan. Så här är svårt att ta en vinnare, men jag måste nog ändå ge vinnaren till Giorgio Armani Maestro UV, av den stora anledningen att ni måste använda SPF, hörni. SPF är den viktigaste delen i din hudvårdsrutin. Så jag måste säga Giorgio Armani Maestro UV. Sen ska vi gå vidare till foundation, och jag är medveten om att det är olika färger, så vi får döma dem utan att jämföra färgerna för himla mycket. Men på den billiga sidan kommer en foundation som jag har velat testa, wow, sen jag hörde om det första gången. Och det är Dream Urban Cover ifrån Maybelline, och det är deras Full Coverage Lightweight Protective Makeup. Och det är SPF 50 i den här, och anti-pollution. Jag tyckte att de här såg himlans ljusa ut på nätet, så jag tog färgen 116 Sesame. Och det finns ljusare, jag tror att det finns två eller tre till och med ljusare, men jag tyckte att den är så bra ut, och jag tror att den här kan funka om undertonen är rätt, men den kommer se mörk ut mot det dyra alternativet, och det är någonting som ni har velat att jag ska testa forever, och jag tycker det är så himla roligt att Look Fantastic har det här märket, och det är NARS. Det här är alltså NARS Sheer Cover, och det här är en så himla OG Holy Grail för många människor, och det här är i färgen Mont Blanc, som jag tror kommer funka också bra i färgen de flesta dagarna, men de kommer liksom se väldigt olika ut de här två. Jag har ingen aning om det här är liknande foundations, utan jag ville testa två foundations, och så får vi se vilken vi tycker om bäst. Men jag kommer applicera båda med en svamp, och de får varsin svamp, och det är Kix Beauty's Beauty Svamp. Okej, okay, jättemycket åsikter. Jag ska blända den här kanten lite grann sen med båda foundationen, bara för att det ska smälta ihop. Men jag vill bara säga saker. För det första vill jag säga hur extremt lika de här är. Det är ungefär samma amount of glow. Alltså det är sheer glow. Det är alltså inte en sheer foundation, utan det är lite glow om man säger. Och det tycker jag båda har. Båda känns extremt lätta på huden. Inga konstigheter alls. Mycket fina. Jag tycker båda färgerna är väldigt väldigt bra. Jag hade kommit undan med båda och anpassat dem liksom om jag hade då haft dem på hela ansiktet. Men jag måste säga att Mont Blanc ifrån NARS, alltså den här färgen, det är en av de bästa färgmatcherna jag någonsin har haft, tror jag. Och nu sitter jag här vid studiolamporna, jag är medveten om det, men det ser ut att det skulle kunna vara en av de bästa färgmatcherna någonsin.
Den här funkar jättebra, men den är en halv nyans typ ish för mörk. Men jag är extremt imponerad av båda. De känns verkligen ingenting på ansiktet, de känns ungefär lika kladdiga. Ungefär samma teckning, ungefär samma glow. Jag måste säga att jag valde två väldigt spännande foundations. Jag önskar nästan att jag hade ett wear-test i den här videon nu, det har jag tyvärr inte. Men jag kanske får göra en video där jag wear-testar dessa, men wow! Håll utkik efter de här med på min kanal. Och ärligt talat, det här blir första kategorin där jag fuskar. Än så länge, första intryck får båda fullt betyg. Wow! Alltså verkligen, de ser svinfina ut på mitt ansikte. Jag kommer testa någon av dem imorgon när jag åker till jobbet, för wow, vad fina de är. Superbra, jag skulle också säga att de har ungefär samma teckning. Alltså, jag skulle säkert kunna bygga upp dem lite mer på kinderna, men det skiter vi. Mycket fin teckning, mycket fina foundations. Nästa produkt som vi ska testa är concealer, och den billiga som jag har är från märket Lotte London, och det var den billigaste concealern som Look Fantastic hade på sin sida, och det är Got It Covered i färgen Porcelain. Och sedan har jag en av de dyraste de hade, och det är Bobbi Browns Instant Full Cover Concealer. Jag har inga som helst åsikter om dessa, jag har aldrig hört någon prata om dem och ingenting. Färgen på Bobbi Browns ser väldigt bra ut, vi får se hur färgen på Lotte London ser ut, men vi börjar med att applicera dem direkt, och jag gör det återigen med båda Kix Beauty svamparna. Återigen, så mycket åsikter. Wow, vad svårt. Lotte London var också en väldigt bra färg. Det är en sån här liten squeezy tube med en liten svamp längst ut. Det är inte favoritapplikationen direkt, men det funkar bra. Den täckte jättefint, färgen var jättefint. Det är porcelain, den är inte, porcelain brukar oftast vara lite mer rosa, det är den inte, den är ganska gul. Funkade bra med den här foundationen, den sitter fint. På näsan bländade den ut lite konstigt, det kan vara min näsa, det kan vara att den inte går perfekt med foundationen, det kan vara concealern, men jag lyckades blända ut det ordentligt ändå. Bobbi Brown är super super fin, men wow, it's thick. Jag förstår verkligen varför den heter Instant Full Coverage, för den är full coverage. Jag kan tänka mig att den täcker allt. Den var ganska tjock, vilket jag är lite rädd för jag är lite rädd att den kommer lägga sig i mina linjer när jag väl sätter den sen. Men den ser just nu väldigt väldigt fin ut, den ser ut att gå väldigt bra med NARS, alltså foundationen, och spontant så ser jag typ inte speciellt mycket skillnad på Lotte London och Bobbi Brown, vilket är ganska sjukt med tanke på att det är kanske 400 spänn skillnad eller något sånt. Så att just nu så vinner ju Lotte London med den lilla prisskillnaden. Men jag återkommer till betygssättningen utav concealer när vi har satt det med puder, för det är halva grejen. Och pudrarna vi ska använda idag är, det billiga sidan är Barry M's Loose Setting Powder, Ready, Set, Smooth. Och på den dyra sidan har jag Shiseido's Translucent Loose Powder. Och någonting som jag måste påpeka direkt när vi pratar om det här är att jag älskar att Barry M-pudret är utformat som en kompakt fast i lösform. Så när man öppnar här då, det är en liten spegel, det är en puderpuff, och sen ser den precis ut som ett löspuder, alltså du vet, med hål och sådär man kan hälla ut. Älskar det. Shiseido är precis som vanligt, det är en snubbur, det kommer en sån här liten puderpuff med. Jag kommer använda puderpuff, men jag kommer använda Linda Hallberg Cosmetics variant, för att jag har två stycken likadana och jag vill att de gör samma grej. Okej, nu ska vi se hur det då känns. Åh shit hörni, det här blir en svår en kan jag säga. Vi börjar med concealerna. Jag måste säga att jag tycker att Bobbi Brown är ganska märkvärdigt snyggare. Den lägger sig mindre linjer, jag har lite mer linjer här om ni ser det, men det är för att det ögat har mer linjer. Men om jag tittar upp nära och ser själva sminket och analyserar det, så tycker jag att Bobbi Brown concealern vinner över Lotte London. Däremot så vet jag inte om det vinner med 400 kronor, alltså att det är värt att lägga så mycket på en concealer när Lotte London är så bra för det priset. Så i den här matchen skulle jag säga att Bobbi Brown vinner som bästa concealern, men jag tycker verkligen att ni ska klicka hem den här Lotte London concealern. För bara första intryck så här så är den fett fin, verkligen.
Så fruktansvärt fin. Så inte alls många kronor, men den tycker jag att ni ska köra på. Men Bobbi Brown ser lite finare ut, men inte 400 kronor finare. Jag passade på att göra klart mina ögon när jag bröt efter pudret. Och det gjorde jag bara med samma skuggor där uppe. Mina åsikter har inte direkt ändrats någonting. Nu ska vi gå vidare till skulptering. Och jag har valt en kontorfärg. Och här har vi ett dyrt och ett billigt alternativ. Men jag har gjort tabben lite och beställt ett lite för ljust på den billiga sidan. Så jag får visa upp det. Men jag kommer tyvärr bara kunna använda det dyra. Men det billiga då som jag har köpt är Bleach London Contour Nutty. Och det här är i en väldigt ljus färg som heter Bones 1. Och jag vet inte om jag har beställt fel eller om jag har fått fel. Men det här är ett väldigt, väldigt ljust puder som jag snarare kan använda under mina ögon. Men jag kommer använda den och eventuellt prata om det lite i framtiden hur jag kände. Men den dyra sidan som då kommer få vinna, för att det är bara enda spelaren i spelet, det är Kevin O'Quans The Sculpting Powder. Och det här är i färgen Light. Och det här ska tydligen vara The Sculpting Powder of Sculpting Powders. Och det här ska tydligen vara sjukt, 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 sjukt bra. Mina favorit sculptingpuder är bland annat ifrån färg. Ni vet, Nougat är amazing. Men nu ska vi testa hur den här är. Så som ni ser då, det här är en bra kontorfärg. Det ser jag direkt för mig. Och ni ser den här, den är lite ljus tyvärr. Jag var väldigt taggad på att testa den där. Men eventuellt beställer jag en sån i Bleach. Eller från Bleach då, efteråt. Men nu kommer jag testa Kevin O'Quans lilla grej. Och det gör jag med en Kix Beauty's Wide Contour. Okej, nu vill jag inte överdriva. Men jag tror att det där är den finaste kontoren jag någonsin har testat. Nu förstår jag. Och blir irriterad på mig själv, men jag förstår vad människor menar med att det här är den bästa kontoren ever. My god. Kevin O'Quan är ju liksom en av de mest innovativa makeupartisterna någonsin. Och märket har ju fruktansvärt prestige inom sminkvärlden, jag förstår det. Jag tror att Nougat var min favoritkontor, men den här är perfekt färg, perfekt formula. Wow, det sa verkligen swoosh, så var det. Alltså bländat, så himla fin. Supersynd att jag inte kunde jämföra den med den andra. Men ärligt talat har jag svårt att se att någonting skulle vara bättre än det där. Jag är jättetaggad på att testa det där mot mina andra kontorpuder och se vad de går för. Men wow, Kevin O'Quan, så tråkigt, bleachy. I'm so sorry. Nästa steg är ju givetvis att vi ska lägga lite bronzer på ansiktet. Det kan vi inte hoppa över. Och på min billiga sida har jag NYX Professional Makeups California Beaming. Och det här är i färgen Free Spirit. Och det är deras nyaste bronzer. Den ska ha lite glöd. Och jag är mycket taggad. Den ska alltså inte vara glittrig, men inte heller matt. Och på den nya sidan ska vi prata om en riktigt, riktigt going. Och jag har aldrig testat en bronzer från NARS tidigare. Men det här är i alla fall NARS Seaside. Och det här är alltså deras... Åh, jag kommer inte ihåg exakt vad den här formen hette nu. Men det är alltså deras mer luminous, eller mer... som sagt, den är inte riktigt matt utan mer satin. Och det var därför jag tog båda två. Vi får se hur de ser ut. Spontant så tycker jag färgerna ser fantastiska ut båda två. Jag är mycket taggad på hur de kommer se ut på mitt ansikte. Och båda kommer jag att applicera med en Linda Hallberg 310. Jag har två stycken, de är exakt likadana. Och jag är taggad på att se hur bronsen beter sig på mitt lilla ansikte. Okej, det här var den lättaste hittills. För att den ena tycker jag inte alls om. Och den andra tycker jag väldigt mycket om. Vill ni gissa nu? Jag tyckte inte alls om NYX, den bländade inte speciellt fint. Färgen inte heller speciellt fint, vilket i och för sig kan vara min eget fel, för att jag har ju valt färgen. Tyckte inte om den överhuvudtaget, den är fläckig. Den bländade inte speciellt fint. Den är nästan lite lila. Alltså den har inte direkt en... Den är inte röd, den är inte orange, den är inte brun, den är typ nästan lila. Men Seaside däremot, wow! Den är varm utan att se orange ut på mig. Man behövde bygga upp den lite mer, men jag tycker om det. Väldigt, väldigt fin nyans. Jag ser varm och solkysst ut, medan jag ser smutsig ut med nyxen. Vilken sida tycker ni just när det kommer till bronsen? Lämna en kommentar här nere. Det vill jag verkligen veta. Tycker ni att jag är fel ute som tycker att den här inte ser så fin ut? För jag tycker att den här sidan ser mycket bättre ut. What do you think? Vi ska gå vidare till rouge och highlighter, och det kommer jag använda en palett till. På den billiga sidan kommer jag att använda Bourjois Highlighting Palette, De Luce di Poudre. Förlåt för att jag slaktade det. Och det här är alltså en highlighter palett som har ett rouge i sig som jag tror kommer bli fenomenalt fin på min hud. Men på den dyra sidan, och den här tror jag att jag är lite väl bias för. För att jag tror att jag kommer älska den här redan innan, eftersom jag älskar systerpaletten. Men det här är Smashbox Kali
Kist. Och för er som har hängt med mig ett tag så finns det en palett i hela världen som jag älskar om jag bara får välja en, och det är Kali Contour från Smashbox. Det är samma upplägg, men det här är alltså rouge och highlighter variationen. Och det blir väldigt spännande. Så jag kommer att applicera både rouge och highlighter från den här paletten och ge ett over, ja men ett glow på hela kinderna helt enkelt. Och jag kommer använda samma pensel som jag använde nyss. Okej, så jag tror att ni kommer gissa vilken jag tycker bäst om. Och sen så tror jag ändå att ni kommer att bli chockade när jag säger att jag nog faktiskt gillar bourgeoisen lite mer. Highlighten är inte speciellt spectacular. Som ni såg så tog jag även en highlighter brush för att jag skulle se hur det gick att bygga upp. Det här är ju den perfekta paletten om man vill ha ett mer allmänt glow på hela kinderna. Det här Smashbox paletten är mer bra om du vill ha en poppin highlighter liksom. Rouget, alltså ur ett rouge perspektiv så gillade jag bourgeois lite mer. Jag fick bygga upp den ganska många gånger för att få en intensitet som jag gillade. Men jag gillar rodnaden mer på bourgeois-sidan. Så att det blir lite tight time, men jag måste nog ändå säga att bourgeois vinner. Jag måste nog ändå göra det. Så himla fin palett, speciellt om man vill ha den här lite mer glow. Och det här är mer bam. Hänger ni med? Så jag är ledsen Smashbox. I love you. I'mma use you forever. Men jag gillar, åh, det är så svårt för den här highlighten var inte lite fin. Gud, nu ångrar jag mig kanske lite. Båda superfina till väldigt, väldigt olika ändamål. Min typ av palett, perfekt om man gillar det här. Little bit of a glow, okej? Det sista steget är såklart setting spray, och det är någonting som jag inte brukar ta med, är dyrt och billigt, men jag ville verkligen testa båda dessa, så nu kör vi. Jag har två stycken olika, på den billiga sidan är det återigen märket Berry M, samma märke som på pudret, som får sig en omgång, och det är makeup setting och body spray illuminating finish, och jag är lite rädd. Jag ska bara dubbelkolla på handen så att det inte är, åh helvete, kolla på glowet, det var det jag var rädd för. När det stod, man måste bara, nej kanske inte. Alltså det är väldigt mycket glow i den, frågan är om jag kommer skjuta mig själv i foten om jag sprider här i mitt ansikte. We will see, på den dyra sidan så är det Lancome's Fix It and Forget It. Och det är en 24 timmars makeup setting mist och det är non-stick. Så nu kör vi, se om vi förstör sminket. Jag har direkt åsikter, jag ska komma till dem, jag ska bara visa det här innan jag sätter ner det. Ser ni här på Lancomen att det redan rinner vatten längs pipen? Det tyder på att det kommer att droppa där hela tiden man använder den, vilket alltid stör mig, inte ett bra betyg på setting sprays. Men misten var väldigt fin på Lancome, det kom som ett moln, det blev inga, vad ska man säga, hårda fläckar någonstans. Det la sig väldigt fint, har redan sjunkit in väldigt bra. Barry Emmen har ganska mycket glow i sig, jag har någon liten späck av, vad ska man säga, klump, här har jag en också. Och där. Ingenting som direkt stör. Om man snabbt när man får en sån klump tar beautyblenden och säger tut, så är såna borta. Det är inte ovanligt, min fixplats med glitter i eller skimmer i gör likadant och sådär. Så det är ingen fara. Man får se till att skaka ordentligt. Misten är mycket finare på Lancome. Barry M's mist är absolut inte dålig. Påminner väldigt mycket om NYX mist om ni har testat den. Annars känns det bra. Sedan är det ganska stor skillnad givetvis i storlek, det är 100 ml på Lancome och det är, hur många milliliter är det på dig Barry M? 50, så att den är dubbelt så stor, det får man ju också givetvis ha i beräkningarna, men superfina. Men hörni, jag ska släppa ut mitt hår nu, jag ska sätta på en läpp för det hör inte någon, och sen ska vi bara prata lite till. Så, nu är jag färdig. Om ni undrar vad jag har på läpparna så är det NYX Lip Oil och det här är i färgen Sheer Blush som är så himla himla fin. Jag älskar ju verkligen glans på senaste. Men slutresultatet är alltså att den dyra sidan kostade 4019 kronor medan den billiga sidan kostade 1152 kronor. Tycker jag att den dyra sidan är 3000 kronor finare än den billiga? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Look Fantastic har en fantastisk grym range från billigaste, billigaste, billigaste till det dyraste av det dyra. Jag hoppas att ni var taggade på den här videon. Jag antar att ni har fått en hel del information nu vilken ni tycker är bäst. Glöm inte bort att ni jättegärna får använda mina länkar här nere om ni handlar någonting. Det hjälper mig jättemycket och alla de pengarna investeras ju hela tiden i kanalen för att ni ska få se den contenten som ni vill ha.
Men jag hoppas att ni tyckte den här looken var fin. Glöm inte bort att lämna en kommentar vilken sida ni tyckte var finast, om det var några produkter som ni är mer taggade eller inte. Och framförallt, ska ni handla någonting, berätta det för mig i kommentarsfältet, så blir jag jätteglad. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.